Lupin. Hey, un bon boulot. Lite game battle. Okay, Samson!
Yeah.
songs about a late world, but... Vi kan gå vidare till Australiens gyllene nöjde. Det stämmer, tycker jag, va? Det är modet som gäller. Har ni någon hockey? Vet ni vad hockey är? Då spelar du bara bandy här. Men vet ni att det som gäller, eller? Yeah.
I'm gonna go to the right.
Yeah.
Alltså. Tack. Och nu ska jag spela en gay metal-låt för Leksand och Brynäs och alla. En låt som handlar om alla flickor och alla pengar. Alla slutspelsplatser i elitserien. Gay metal. I want it now. Why don't you think it's alright? I don't give you everything.
kan ju köpa lite kaffe så länge, vad säger ni? Det är inga solarium här uppe, det känns som ett sånt läge så de inte ligga där. Det är så. Without you, I would not be standing.
Retro. Också från och från och kladdande platta och i rast. Det kan vara I said
Du kan bjuda på glass eller någonting. Det ser ut som en glassgubbe. Är det några förslag på hur vi ska spela? Right? En i taget, en i taget. Dra ut på det lite, det kommer. Here we go, oh yeah. I don't wanna have to ask you, I'll tell you no matter.
Så be en syran på svänga sig fram, så gör vi så mycket. Riktigt snyggt där. Realitet heter de som gör den här. Yeah.
Yeah.